Hej Anna! Hej allihopa! Och välkomna! Idag ska vi dra på spökjakt igen för det är fan de roligaste videorna som spelar in. Och vi bor i Östergötland och det kryllar av spökställen. Innan har vi varit vid Barnmörkarkorset och vi... Husbysäteri. Och länkar till dessa videos finns i beskrivningen nedan. Och med oss idag har vi mina bröder Krille och Jakob. Yes. Och Alex och Jonna såklart. Ja! Ja. Och vid Lövsta slott så spökar det rejält. Vi kommer inte kunna gå in i slottet för det är stängt. Men vi kommer kunna gå utanför där och det är där det spökar som mest. Och det värsta man ska kunna se där tydligen någon grå dam, någon gestalt. Och de som har sett henne säger legenden att någon kommer dö. Och det har hållit på sedan typ 1200-talet. Och det här är ett av de mest hemsökta ställena i Sverige också. Den ligger med i topp på paranormal. Så jag är extra rädd för det här. Ser jag grå damen, då får du ta livet av det för att vara schysst mot de andra. Ja, faktiskt. Du kör hem. Jag ställer upp. Du ställer upp för laget. Man kan också höra barngråt. Ja, man kan höra hästhovar. Och skrik. Ja. Och som socialt experiment kommer vi lämna Jacka där över natten. Ja. Han har bäst kört. Nej, men ska vi dra dit eller? Det tycker jag vi gör. Då sticker vi. Ja, yes. Nu är typ 30 sekunder ifrån Lövsta slott och samlar lite krafter innan vi åker dit. Och jag hoppas typ att vi ser någonting och hör någonting, men jag är ändå rädd liksom. Jag är typ livrädd att någon av oss ska dö eller någonting. Nu är vi framme, Lövsta slott ligger här bakom och där är grinden stängd, men jag tänkte vi går fram och tittar i alla fall. Sen får Alex vara guide. Jag visar. Ja. Alex har varit på kryssning så han är bakfull. Ja. Så han är helt död idag. Men du försöker vara guide, vi ska väl ner till laggården. Ja. Gravarna. Och sen den där dammen. Dammen. Men först drar vi upp till slottet. Jag luktar en gammal gubbe om det. Gör du det? Luktar en gammal gubbe om det? Luktar whisky om det? Vad luktar? Blås då. Nej, ordentligt. Nej, det här luktar inte frisk. Nej, det luktar dött i mun. Kan det vara den ruttna tanden? Det kan vara tanden. Kommer ni stå och våga se in i fönstren där inne? Nej, jag kommer slå dörren. Ja, här har vi porten. Den är ju lås som ni ser. Men mina bröder är ju svetsare båda två. Så du går ner och hämtar migmat-svetsen och ett par briller. Jag fixar det. Jag har glasögon på mig. Bra. Du kör bågfil då. Ja. Nej, men det är helt låst här. Och någon av de här fönstren här uppe så ska man kunna se ett ljussken på. Det ska vara rum 13, men jag har ingen aning om vart det här rummet ligger. Ja, det lär ju inte vara framifrån i alla fall. Det kan jag garantera det. Varför då? Därför att rum 13 ligger alltid på östra flygeln. Ja, men där. Är du arkitekt eller? Nej, men jag ser har du inte har byggt det här huset? Har du byggt det jävla huset eller? Hur kan du veta vart rum 13 är? Nej, för på Tallink Silja har de alltid hytt 13 på östra flygeln. Nej, men det är byggt. Flygel är ju... Titanic hade flygeln. Nej, Titanic var en hel båt. Ja, fast den är inte helt... Flygel är ju en enskild byggnad, Krille. Ja, det kan det vara. Det är helt kört. Alex, visa. Alex ska visa oss nu ner till gravarna och det där. Ja, vi ska hälsa på där. Vart ska vi gå då? Där. Ja, men gå. Varför går du åt det hållet då? Ja, ska vi gå åt det här hållet också. Du ser ut som onkel Fester när han ska öppna huvud. Du är ju halt och jag. Det ser ut som Quasimodo som ska ringa i den jävla klockan. Det är ju för fan någon som står där. Sluta. Jo. Håll inte på. Det är 100%. Håll inte. Jo, kolla på vänster där. Vad drar han? Vet du vilken gåshugg jag fick? Åh helvete. Alltså. Jag tänker inte vara här. Jo, där, filma. Skärp igen. Jonna, alltså nej. Jo. Nej, vad gör den då? Vadå, var det står där? Ja, men. Han räknar inte dagskassan i alla fall. Den rörde sig igen. Kolla hela tiden. Kom här. Kolla att det rör sig lite. Följ mig. Kom, följ med här. Ja, Jocke, det gör faktiskt det. Jocke, den rör sig. Men jag vill inte. Följ med här. Jocke. Rör det ängen. Och det var någon som flappade te där. Det var någon som rörde sig där jag hundra på. Ja, för jag fick gåshud och där får jag bara. När jag lyssnar på Avicii som jag sitter. Du har ju ben som jävla gås. Jag vågar inte gå här mer alltså. Nej, i helvete. Nu har inte vi tänt den där lampan. Nej, hur utlöses den där nu? Helt vi är fan inte ens i närheten. Nej, du, den tar inte här. Kolla, vi är inte ens på samma jävla sektion. Nej, glöm det. Vi är för fan 100 meter från den här jävla lampan. Aldrig, det var något som har gått förbi där och det är knappast vi. Det kan ju vara en jävla mård också. En mård? Okej, vi är... Ja. Och nu slocknar den sådär snabbt. Skitsnack! Nej. Det är ingen mård, det är en koala.
Jag svär att jag hörde ett fotsteg. Tyst. Jag svär att jag hörde ett fotsteg. Jag driver inte nu alltså. Jag svär att jag hörde fotsteg längre fram. Vad hörde ni? Jag hörde också lite grusning. Hörde du någon? Alla är tysta. Kom nu, följ mig. Vänta, alla är tysta bara en stund då. Vad är det där? Var det någon som sjöng? Måste du göra så? Men ärligt, alltså, jag orkar inte. Ja, det här stället är där jag har varit räddad på, det kan jag säga, utan problem. Vi har inte ens kommit till baksidan än, men vi är fan där. Jacka, det här stället är mörkare än din framtid. Vänta, älskar. Nu är det som så att dammen ligger här nere och det här, den här gråa damen befinner sig och håller på och busar och har sig. Nu ska vi se om vi... Hon har dränkt sig där. Ja, dränkt sig. Antingen dränkt hon sig. Vem är det som busar och har sig? Gråa damen. Ja, busar har livet i folk. Det är fan inget bus i alla fall. Nej, hon dödar inte, utan ser man henne så vet man att det är någon som kommer dö. Man behöver inte dö själv, det kan vara någon i ens närhet. Nej, det är någon som kommer dö. I gruppen här? Jag vet inte, det står bara någon. Ja, för någon dör ju varje sekund i världen, så det är ju ganska lätt. Jag skriver inte på det här när jag åkte hit. Ja, men vadå, drunkna hon eller? Hon kanske hade börjat sukta efter simborgarmärket innan hon rör sig vid poolområdet. Så där, då har vi dammen här nere och längre bort här ska det finnas en bro som man kan gå över och där finns det typ en gravsten. Det här nere alltså man ser den där grå damen. Precis. Jag kommer inte gå över bron. Bra, då sticker Krille. Ja. Du väger min sedan kyckling. Tillbaka 5 minuter. Så på er. Nej, men alltså, om man ska vara helt ärlig, lite seriös nu, alltså, känner du skillnaden på temperaturen där? Alltså, svinkallt. Var det du som knackade? Vi är framme vid gravstenen. Våra svärde är 10 minus här. Det är ruggigt kallt. Det är kallare när mamma och pappa glömde betala räkningen och stängde av elen. Mamma. Ja, men ärligt talat, det är något som inte stämmer med stället där. Jag vet inte fan vad det står. Ge dessa nej. Nej, jag läser inte det här. För den ska du inte läsa. Nej. Man läser tyst. Oh. Vänta, jag ser inte. Nej, jag läser inte ens. Nej, jag läser inte. Det där jag sett på för mycket filmer. Oh, alltså, man ska inte läsa sån här skit. Nej. Alltså. Oh, shit. Ja, du kan dra igång något som du inte kan avsluta. Och då är det ingen torktumlare jag snackar om. Det står, ska hans skugga mötas. För att ni vet det. Jag sa ju det. Jag kikade efter. Det är fan om man har släppt ut 4-5 guldfisk. 4-5? Vad var det nu? Jocke, kolla bakåt. Kolla bakåt. Vad gör han? Vad fan tar du med dig? Jacke! Alla väntar! Vad hände? Bron lyser ju. Va? Bronjäveln lyser ju. Han lyser. Han lyser. Lyser vadå? Han lyser, man ser den ju skitväl i mörkret. Den är ju vit! Vitmålad? Ja! Sprang du för att bron syntes? Jacka sprang och hängde på honom. Det var du som sprang. Sprang ni för att bron syntes i mörkret? Ja. Jag trodde ni såg något. Ja, 4 äckor och ett pepparkakspaket. Står där borta? Nej. Jocke. Helt ärligt, det ser ut som de står där. Svart gestalt! Ja! Stick! Åh, helvete! Nej, just! Det är någon där. Aj! Jag tappar skorp! Gör det här! Oh, det är svart silhuett där nere. Och den missade. Såg alla den? Ja, oh. Så det är det jag sa från början. Och det, och det stod skugga. Mötas. Mötas av hans skugga. Åh, oh, helvete, vilken gåfrågor. Det var en stor skugga så här hög ungefär. Oh. Och så här. 1,75 typ. Ja. Hej, hallå. Nej, sluta nu. Oh! Alltså, du missade det. Det täckte hela gången. Jag vet inte vad som kom med på film, för Daniel kameramannen säger att kameran bara dog när vi sprang. Och det är jätteskumt. Den här kameran har aldrig någonsin dött. Shit alltså. Alla kan inte ha fel alltså. Alla såg en silhuett. Det var så jävla tydligt. Jag sa till Jocke, vi stänger av lamporna. Så kollar jag till vänster mot bron. Ja. Där vi sprang ifrån. Precis. Och jag lovar det, alltså det stod någon i mörkret. Ja, alltså alla såg det jättetydligt. Och det är så sjukt precis när vi stängde av lampan. Ja. Så jag vet inte ens om det finns med i kameran.
Jag hoppas. Nej, alltså det var ju så jävla tydligt. Det var inget snack. Nej, det... det kan inte vara att skugga från mitt på vägen. Ja, det var nej, det var helt tomt. Jag gick precis skott där. Det fanns ingenting som kunde reflektera just visst den sidan. Visst var det på gången där vi gick. Ja, det var mitt på gången. Mitt på gången. Ja, men då är alla överens. Ja, jag är helt och där gick vi. Det kan inte finns som ingenting. Att någon står så här eller hur? Ja. Exakt. Helt, alltså helt så här. Jag är avslappnad. Ja. Okej, det läskigaste är att när vi har varit på bron så ser vi den här gravstenen då. Och då står det liksom massa konstiga ord, bla bla bla. Och det jag kunde läsa var, ska hans skugga mötas? Det var det jag kunde läsa. Och sen går vi därifrån och blir rädda över att, jag vet inte vad. Och sen stannar vi, släcker ner alla ficklampor. Och sen säger någon av killarna, bara, titta. Och då är det som att en person... Så, alltså man ser bara liksom svart. Du ser bara en svart siluett liksom. Som står så här, som alltså är typ 1,75 lång. Och vi alla ser den och börjar kubba och jag håller på att dö. Så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Det är ingenting för mig, alltså I'm out. Efter en lång överläggning har vi kommit överens om att du ska gå ner igen. Oh. Vi måste fan se vad det var. Oh, visst, det är säkert inte kvar. Men finns inte den där skuggan kvar där, då vet vi att det var någonting där. Ja, garanti. För jag kan inte leva med att jag, eller alla såg det så jävla tid. Jag kan inte leva med att jag inte vet vad det var. Nej. Och går vi ner och är borta, då vet jag att det var någonting alltså, jag hoppas verkligen att det finns med på film. Så att ingen står i vägen eller sådär. För jag hoppas verkligen, jag vill verkligen se vad det var. Ja, jag står i vägen bara inte vara orolig för. Alla var ju som en serbisk vargflock. Ja. Jag vill verkligen inte gå ner, men fan, vi måste se vad fan det var. Okej, jag kan sträcka mig till att vi går ner och kollar. Vart inte CP kall på en sekund. Åh, oh, här nu. Alltså, det var fan, alltså det var som att gå in. Och temperaturen, alltså här mot här skiljer det fucking 4-5 grader. Ställ er här, och så går det där jag står nu. Det är mycket varmare här. Helvete! Ja, fuck heller, nej. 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 Jo, vi nej, Jacke, det är ovärt. Man vet ju aldrig. Okej. Nu skiter vi i det här. För det här var utan tvekan det läskigaste stället hittills. Ni såg skuggan igen, fast den har förflyttats. Ja, de var lite längre bak den här gången. Det känns som en jävla varning alltså. Ja, det känns som en riktig varning. Helt men det ser ut som att det är någon som står nere och vaktar bron som man går över till gravstenen. Ja, exakt. Jocke, du hörde det där ljudet förra. Men jag ser fram emot att lyssna på ljudklippen här. Och absolut. Se om man kanske ser den här jävla skuggan. För det skumma var, så det kan inte vara någonting om att det var mitt på alltså, skuggan gruset skuggan fanns inte. Vi har en lampa på kameran och då när den är tänd så ser vi inte skuggan. Så fort vi släcker den så ser vi skuggan. Men det är inte bara en skugga, det är en gestalt. Ja, men alltså vi ser gestalten. Saken är att det finns ingenting som kan reflektera gestalten just på själva vägen. För det finns ingenting som står bredvid. Det är någonting som bara står där. Jag hoppas att ni har sett någonting själva i alla fall. Så att det här, shit, värsta stället hittills. Fy fan. Nu vill jag hem. Ja, nu vill jag hem. Så vi säger hej då och glöm inte att tumma upp om ni vill ha fler spökjakter. För det är jävligt det är roligt att göra. Vi tips på vi kan åka. Ja, tips på vart vi kan åka. Gärna. Ja. Även fast det är jävligt otäckt så är det jävligt kul. Ja, samtidigt. Inte just nu, men sen är det kul. Ja, glöm inte att tumma upp om ni vill ha fler. Så sticker vi hemåt nu. Ja, hej då. Hej då.